Emma Buggo valde att skriva what the fuck. Det var allt hon hade att säga. Antonia Mandir tog den då på ett bra sätt. Hon säger att hej allihopa och varmt välkomna tillbaka till en ny video. Jag ska faktiskt på en casting just nu. Utav alla dessa program som man har sökt till så är det några som faktiskt har hört av sig, sjukt nog. Jag absolut inte trodde skulle ske. Men jag kan ju tyvärr inte säga något och det är jättetråkigt. För det hade jättegärna velat dela med mig av liksom allt som sker. Men det är, ja, det är lite jobbigt när det är så här sekretess och sånt. Så tyvärr kommer jag behöva lämna kameran hemma. Men när jag kommer hem så är tanken att jag ska svara på lite kommentarer. Eller jag ska läsa upp kommentarer, antingen reagera eller svara på dem, för jag har ramlat in en hel del på sistone helt enkelt. Och ja, vi syns för er om en sekund, men för mig om några timmar. Och så var vi tillbaka. Ja, för mig så har det ändå gått en stund nu, men för er så är jag tillbaka i alla fall. Det har gått bra, tror jag. Jag vet inte, jag hoppas det i alla fall. Men som sagt, jag kan ju tyvärr inte säga någonting, så att det känns ju lite tråkigt. Jag vill ju bara dela med mig av allt. Ja, det blir också lite så, alltså när man har en YouTube-kanal där man pratar inte specifikt kanske hela tiden om någonting. Alltså till exempel, säg att man har en kanal där man förklarar how to edit a video, how to do this, how to do that. Alltså då får ju personerna aldrig riktigt lära känna den framför kameran. Men när det är såna här videos där ni får ju veta mycket om mig liksom, och då vill jag ju berätta mycket också. Och det är lite tråkigt att jag inte kan göra det helt enkelt. Men det är okej. Ni kommer ändå få lära känna mig på lite andra sätt. Till exempel nu när jag ska läsa vissa kommentarer. Och jag ska vara ärlig, många kommentarer har ju faktiskt trillat in via videosarna som har med influencers att göra, och även mycket DMs. En sak som jag har fått mycket DM som är att jag har fått jättemycket, ofantligt mycket skärmdumpar på alla möjliga offentliga personer där folk är såhär, vad är det som sker här? Varför ser det ut sådär? Det där ser jätteskevt ut. Och jag blir såhär, jag ska vara ärlig, jag blir ganska kluven. Det är en del av mig som är glad att personer har börjat kolla kritiskt på liksom offentliga personer. Men det som gör mig ledsen är att folk är såhär, ta med den här personen i nästa video, gör det här. Att folk liksom hetsar fram det. Och det känns som att jag vet inte hur mycket tydligare jag än kan göra det. Jag tror jag har sagt det så många gånger, jag har skrivit det. Syftet har aldrig varit att bidra till någon form av hat. Och det har jag känt att jag har tryckt på ganska hårt. Men samtidigt så är det ju vissa som har kommenterat att ditt syfte kanske inte är det, men det bidrar ändå till hat. Och det gör mig såklart ledsen, men å andra sidan, ska jag begränsa vad jag vill göra bara för att jag är rädd att andra ska göra dåliga handlingar och skriva elaka saker? Det känns som att jag har ju också liksom någon slags, jag måste ju också prioritera på något sätt. Vad jag än gör så kommer det inte bli 100% korrekt, tyvärr. Och det var ju också en annan kommentar, jag får se om jag hittar den, men det var ju någon som bara, varför tar du inte en bild på din egna kropp och redigerar den och talar om redigering på så sätt? Och jag förstår den här personens poäng, för det är inte en dålig idé, det är inte ett dåligt förslag. Och jag hade absolut kunnat göra en sån video och inte använda andras bilder. Poängen med att jag använder just andras bilder är ju för att jag vill ju ändå få någon slags effekt. Jag vill ju såklart att mina videos ska spridas och synas, för att jag lägger ju ändå mycket tid och energi på det. Och samtidigt så var ju en poäng också att visa hur nära oss det här ligger. Att man brukar ju skämta om Photoshop och man brukar skämta om redigering, men det är många fler i vår omgivning som använder det och gör det. Och det är väldigt många offentliga personer som gör det, som är ganska stora. Så det var ju syftet också med att ta just offentliga personer och ifrågasätta dem. Men som jag också säger i dessa videos, jag är inte helt jävla hundra på att jag har rätt på alla bilder. Reaktionerna har ju varit väldigt olika från vissa personer. Emma Buggo valde att skriva what the fuck, det var allt hon hade att säga. Antonia Mandir tog den då på ett bra sätt. Hon säger att hon tyckte att jag var skön och att hon inte har redigerat sina bilder. Det var det hon sa. Och Bianca har ju gett sitt svar som ni har sett i den tidigare videon. Nu har jag snackat ganska mycket utan att ens läsa en kommentar, men det är för att väldigt mycket av kommentarerna handlar just om det ämnet. Men det kommer säkert komma upp fler, så att vi hoppar rakt in i kommentarshavet helt enkelt. Kan du inte göra en video där du sjunger? Och det här var under Idol-videon. Ja, så det är, jag ska vara ärlig, jag tror inte att det är så efterfrågat faktiskt. Jag älskar att sjunga, det finns lite gamla covers lite längre ner på min kanal om ni verkligen vill se någonting, några uppträdanden och så. Men den här kanalen har ju faktiskt vuxit på grund av lite andra skäl, och är det så att förfrågan efter sång skulle vara stor så skulle jag absolut ta tag i det. Men just nu känns det som att det är bara inte efterfrågat helt enkelt. Och jag tycker det är lite jobbigt så här framforcera någonting som folk inte vill se. Och det känns som att jag ser allt fler typ YouTube
youtubers, och då menar jag både svenska och internationella, som på något sätt vill starta en musikkarriär via YouTube, och så blir typ deras följare så här lite besvikna, för de säger, men jag följer ju inte dig för musik, jag följer dig för det här. Och ja, jag tror att jag vill helt enkelt, jag kanske är lite rädd för att bli beaktad som en sån person. Men å andra sidan, jag har ju ändå pluggat musik och jag har alltid älskat att sjunga, alltså långt före YouTube och så. Men det är ändå inte musiken som har gjort att min kanal har blivit liksom lite större på sistone. Så att ja, jag ska absolut ha det i åtanke. Det får bli mitt svar. De följande kommentarerna är lite från videon om Bianca. Du har nog rätt, men varför gör man så här, såna här videos? Liksom varför? Folk får väl göra vad de vill. Och det är flera som har kommenterat liknande, just det här att ja, men okej, skitsamma om hon redigerar sina bilder. Varför ska du hänga ut henne? Och varför är du så elak? Man kan absolut säga att folk får göra vad de vill, men jag tycker att det ligger en viss problematik i det. Och det är även det jag påpekade i min första video, till varför jag blir upprörd och till varför jag faktiskt tar min tid till att kolla upp dessa bilder. Och varför bryr jag mig så mycket? Jo, det finns ju såklart skäl, och det gör det bakom allt. Först och främst, som jag säger i den videon, jag tycker att det är problematiskt när man har en stor följarskala och säger att ja, ah, men skitsamma, jag gör vad jag vill, det är ändå min Instagram, så jag redigerar mina bilder hej vilt. Det är inte alla som vet om det. Och till exempel Kissy eller Alexandra Nilsson, det är ganska känt att hon har opererat liksom, hon har gjort flera skönhetsingrepp, och sen så ser man ändå ganska tydligt på hennes bilder att hon redigerar dem. Och då kan jag känna att, alltså det är, jag kan känna att det är jättetråkigt att hon kanske känner ett sånt pass stort behov till att faktiskt behöva ändra på sig själv till en sån extrem perfektion som hon kommer troligen aldrig nå den. Det kanske låter konstigt, men jag tror att det är så mycket liksom samhällspress kring att nå en viss liksom, ett visst utseende, ett visst beteende. Det är så mycket krav, och det är jättesorgligt att till exempel då Alexandra känner fortfarande behovet, trots dessa skönhetsingrepp, trots det, ändå känner ett behov av att redigera sin kropp. Då kommer man tänka att det är jättesynd om henne, och det tycker jag verkligen. Jag skulle inte önska någon att bara gå runt och må dåligt över sitt utseende, och liksom, jag skulle inte önska mig själv det, jag skulle inte önska någon annan det. Problemet ligger dock i att situationen blir verkligen inte bättre när man har typ såhär 250 000 följare. Nu målar jag upp en fik statistik. Låt oss säga att utav dessa 250 000 följare så kan vi säga att 10% är under 18, och 10% är ju 25 000 människor. Låt oss säga att dessa 25 000 människor är under 18, de kanske är runt 13-14 års ålder, unga tjejer som följer henne och tycker liksom wow, hon är så fin, hon är så vacker, verkligen ser upp till henne, att de har henne som en förebild. Och då är det jättesorgligt att, men säg att dessa 13 eller 14-åriga tjejer, de börjar sminka sig, de börjar träna, de skippar skollunchen, kanske bara äter nyttigt och tror att liksom, att nej, men det där fredagschipset, det ska jag nog skippa, det är inte bra liksom. Man blir ju kallad för en influencer för att man influerar andras liv. Och en sak som Antonia då kommenterade på min video var ju just att hon påpekar ofta att allting som man ser på Instagram behöver inte vara helt och hållet sant. Och det tycker jag att hon har en väldigt bra poäng i, för att så är det ju verkligen. Och det var ju också även det jag snackade om tidigare videos, att man väljer ju vilken sida man vill visa upp. Men problemet är att när man visar upp en sida som inte ens är sann, ja, men vad visar man upp då? Då visar man bara upp liksom någonting som inte finns. Och det finns ju människor som ser, tittar och kollar på det här och tänker liksom, gud, jag vill verkligen uppnå det där, jag vill se ut så där. Men så liksom bara, det går typ inte. Alltså det är liksom, det går kanske inte att se ut på ett sånt visst sätt bara genom att liksom träna eller bara så. Och jag ska vara ärlig, det här är ett väldigt komplext ämne, och jag vill ju såklart delvis bara starta diskussionen om det genom att lyfta fram helt enkelt att det finns människor i vår närhet som korrigerar sina kroppar och korrigerar sina bilder utöver filter liksom, inklusive mig själv. Jag använder filter och jag använder liksom, ni vet, så här Snapchat-effekter och sånt, och jag är ju väl medveten om det. Så ja, det här är en intressant fråga. Det var någon som frågade, varför ta detta offentligt? Det känns verkligen som att du gör allt för visningar och publicitet. Bianca skrev till dig privat och du svarade, varför tar du det offentligt? Tycker jag personligen att sånt här ska skötas privat. Jag tror att alla som sysslar med antingen Instagram eller YouTube har ju självfallet någon form av intention av att få visningar och publicitet. Det känns ganska logiskt med tanke på att de som faktiskt har YouTube som ett heltidsjobb, nu har inte jag det, jag lever inte på min kanal, men de som har det har ju också en sån himla press att försöka liksom balansera etik och
levnadsvillkoren, alltså såhär, att få in pengar helt enkelt. Och självfallet för mig att använda Biancas namn är ju något som ger mig någon form av publicitet, och det ska inte jag ljuga om. Men sen finns det också skäl till varför jag ville ta det offentligt. Som sagt, jag hade ju bara kunnat svara henne privat, men vem är det som då hade vetat om allt det hon skrev till mig? Ingen. När Bianca skrev till mig så var det ju verkligen så här att först skrev hon typ att, eller ja, men jag blev ganska irriterad för att hon började ta upp bulimi liksom på ett sätt som att jag själv inte har upplevt någon form av ätstörning. Hon talar om mig som att jag vore en elak person när jag faktiskt ganska tydligt klargjorde att ni får jättegärna inte hålla med mig, men ni får jättegärna förklara också i sådana fall varför jag har fel. För att jag är inte rädd för att ha fel, men jag vill gärna att någon ska argumentera för deras sak. Antonia till exempel har ju inte argumenterat till varför hennes då väggkanter var sneda, men samtidigt så har inte hon varit otrevlig heller, utan hon har varit såhär, ja vet du vad, du är jätteskön och mina bilder är inte redigerade. Hon hade faktiskt inte så mycket mer att säga om det. Men Bianca började dra in bulimi som ett slags försvarskort. Och sen när jag faktiskt svarar henne ganska artigt och säger tack för att du skrev, här är min förklaring till varför jag fortfarande tror att din bild är redigerad, har du en förklaring själv till varför? Och då bara switchar hon helt och bara, vet du vad, jag tycker inte lägger mitt intresse på det här. Då kände jag verkligen så här, men fast det var ju du som skrev till mig, det var ju du som ville kontakta mig och ta upp det här och påpeka att jag har fel, men ändå så vill du inte påpeka hur jag har fel. Och det är klart att det väcker ju såklart en viss irritation i mig, för att då har jag ju liksom ändå verkligen försökt få fram varför jag tror som jag tror, och sen har hon ändå gått liksom ganska hårt mot mig utan att förklara varför jag har fel. För jag, alltså jag, har jag fel så är det helt okej, men jag hade gärna velat bara att hon förklarar varför jag har fel. Eller det finns så många sätt att bevisa att jag har fel om man nu är personen på bilden. Men hon var mest såhär, liksom bara skulle höra av sig till mig, berätta hur elak jag var, och sen så själv bara, nej vet du vad, jag har inget intresse för det här. Fast du har ju, du hörde ju av dig till mig. Uppenbarligen så har jag ju tryckt på någon knapp som uppenbarligen väcker en reaktion, annars hade inte hon tagit sin tid att kontakta mig. Sen så har Bianca skrivit efteråt, efter den här videon, alltså video nummer 2, som då var om henne till stor del. Jag valde att inte publicera det andra hon skrev, och skälet till varför jag inte har valt att publicera är för att hon ändå ganska tydligt, hon skrev en ganska lång text. Bianca skrev i alla fall att hon började bli fruktansvärt irriterad och sen en massa annat, men i slutet så skriver hon, så för deras skull, lägg av. Och när hon säger deras skull, då syftar hon på folk som följer henne, alltså unga personer som ser upp till henne. Och jag känner ju att jag står fortfarande fast vid att min poäng aldrig varit att sprida hat, men jag kritiserar definitivt henne. Och om hon nu ber mig att liksom inte lägga ut någonting mer om henne, då ska inte jag sitta och mata på och bara, nej men fast du har fel liksom. Nu har jag ändå gjort det 2 gånger och jag har ändå sagt det jag vill säga och klargjort min poäng. Vill folk tro på det, go ahead. Vill folk inte tro på det, ingen fara. Så jag har ju liksom ändå respekterat hennes önskan och inte gjort den till video om det, för att jag har ju liksom egentligen ingen skäl till det. Jag har ändå gjort det jag ville göra, vilket är att lyfta upp ämnet kring Photoshop på offentliga personer och hur det kan påverka alla som följer dem. Och jag tror ändå jag gjort en poäng, och jag har ändå fått en spridning i den videon och så vidare. Så att jag ska ju inte liksom mata på Bianca. Jag har verkligen ingenting emot henne. Vem fan bryr sig om en karm skulle vara lite sned när man köper en lägenhet? Jesus, chilla mannen. Nej, det kanske inte alla som bryr sig, men ska man ändå köpa en ny dyr lägenhet för 10 mil så kanske man ska bry sig. Men det är bara min åsikt. Alltså pinsam, riktigt onödigt. Det är en hel del såna här liknande kommentarer som är så här: du är ful, du är dum, du är efterbliven, det här var onödigt, du är äcklig. Som är ganska korta och liksom så. Men det är ju svårt att ta åt sig att det jag gjorde var onödigt när hon bara skriver det liksom. Jaha, okej. Alltså, hon får ju tycka det liksom. Kan du bara växa upp, din kanal söker bara fame från andra. Ja, personen är ju inte helt ute och cyklar. Självfallet så använder man någon stor offentlig persons namn, så kan det absolut bidra till att ens video får ökade visningar. Men det är verkligen inte alltid det sker, utan det är ju såklart ifall videon är bra gjord och har en poäng, skulle jag faktiskt vilja påstå. För att jag har liksom till exempel i flera tillfällen snackat om Nicky Hernestig, jag har snackat om Ben. Men om man jämför så är det också liksom att det är inte alltid det har funkat. Det är ju inte ett säkert kort att dra varje gång. Utan när jag gjorde videon om Nicky så fick den liksom bra respons, och även att Clue nämnde den och att Verse tyckte den var bra. Men jag har gjort en video om när Ben Mitkus anlitade en ung kille som skulle redigera hans musikvideo, och den videon har fått typ såhär 3000 visningar, kontra till när jag gjorde en cover på hans låt och den har fått typ 70 000 visningar. Så det är ju inte alltid så att jag bara, åh nej, men nu använder jag någons namn och så kommer det här gå jättebra.
jättebra. Utan jag gör lite det jag känner för. Hela den här grejen med Nicky och Ben fann jag väldigt intressant, för att det liksom fanns konstant på YouTube, och jag ville ju säga någonting om det, så jag gjorde det. Men självfallet så vill jag ju inte bygga hela min kanal på andras namn och bekostnad. Men jag ska ju inte heller ljuga och säga att det inte hjälper, för det är klart att det delvis hjälper. Och det kan ni se liksom från många olika håll där folk gör likadant. Och jag skulle inte säga att jag är ensam om att lyfta upp olika namn för att kanske jag har en åsikt att säga i det. Sen så är det ju vissa som gör det lite så här utan poäng kanske. Jag menar, man kan ju verkligen liksom diskutera Clues kanal. Om Clue inte ska få prata om offentliga personer, vad ska han då prata om? Hela hans liksom nyhetskanal, i alla fall nu för tiden, är ju baserad på att prata om offentliga personer på YouTube. Vem hade velat kolla om man bara snackar om någon som inte är liksom särskilt offentlig? Och då är ju frågan liksom, ja, vart går gränsen? Så om man har en nyhetskanal, då får man prata om offentliga personer. Det är ju verkligen en sån här smaksaksfråga, och min åsikt är väl att jag är ändå nöjd med typ min kanal, för att jag säger, jag baserar verkligen inte all min content på andra människor, men jag reagerar och snackar om och diskuterar absolut andra offentliga personer när jag känner för det. Men det är inte så att jag bara, åh nej, nu ska jag verkligen använda den här tjejens namn för att det ska gå så bra för mig. Alltså det, jag går ju inte in med den inställningen om jag gör en video om någon annan. Det är väldigt många videor som inte blir kända liksom, eller liksom blow up eller vad man ska säga. Varning för lång kommentar. Förstå vad du försöker uppnå, men min personliga åsikt är att man inte kan tvinga på någon annan en förebildsroll. Det är därför samhället är så jobbigt för alla. Alla har ideal att leva upp till, men alla blir kritiserade när man försöker leva upp till dem. Så jättebra att du gör vad du kan för att vara en bra förebild, men tvinga inte på andra en roll de inte är redo att ta. Folk gör vad de kan utifrån vad de känner sig kapabla och redo för. Om folk redigerar sina kroppar på bilder så är ju inte det jättenyttigt för samhället, men samtidigt så ser samhället ut så att det är otroligt kritiskt, och då förstår jag att många inte vågar ta steget ut från en trygghetsbubbla. Speciellt när man har många dömande ögon på sig. Men om du vågar det, gör det. Uppmuntra andra till att våga göra det. Men tvinga inte på folk en roll de inte är redo att ta bara för att du har kommit till en tid i livet där du är redo. Alla behöver få jobba på sig själv, och det är det vi bör uppmuntra. Inte klaga på att folk som haft det jobbigt inte gör tillräckligt. Kanske om du fokuserar på att göra allt vad du kan och är redo för, så kanske andra vågar göra samma sak, steg för steg. Personligen tycker jag att man ska lägga mer tid på att fokusera på vad man själv kan göra rätt snarare än vad andra gör fel. Gör din grej, acceptera dig själv och respektera andra. Du är bra för att du är du och du gör ditt bästa, på samma sätt som personen bredvid dig är bra för att hen är hen och gör sitt bästa i detta sjuka samhälle. Det här är en kommentar som jag faktiskt har tagit åt mig och lyssnat och tänkt på. För den här personen lägger fram en väldigt intressant poäng som är kritisk mot mig. För att det kan faktiskt vara så att med dessa två videor som jag har gjort, så har jag kanske satt en viss press på personer som är offentliga, som i slutet av dagen faktiskt också bara är människor precis som mig. Och att jag kanske känner mig redo för att, ja men liksom, agera förebild. Gud vad det låter som att jag älskar mig själv. Den här personen har ju verkligen en poäng, och vilket jag kanske också gör lite fel i mina videos, i och med att en stor del av min poäng är ju att jag gör videosarna för att jag anser att det är läskigt hur många följare dessa personer har och hur många som ser upp till dem. Det jag är lite såhär, håller kanske inte med helt och hållet är ju den här att personen säger att man kan inte tvinga på någon en förebildsroll. Och det är ju delvis sant, det kan man ju faktiskt inte göra, och det är ju kanske det jag lite trycker på, att jag vill att personer ska kliva fram och sluta redigera sina bilder och agera bättre som en förebild. Men samtidigt så kan jag faktiskt inte tvinga på folk den rollen, och det kanske jag gör lite fel i att, vad ska man säga, sätta den pressen lite på andra personer. Å andra sidan, en sak som då den här personen tar upp i kommentaren är att man kanske redigerar sina bilder för att man är i någon slags trygghetszon. Och det här kanske låter lite elakt, men om min video har fått någon, i alla fall någon influencer eller någon offentlig person, att sluta redigera sina bilder och bara bli utknuffade lite från deras trygghetszon, så kanske det är någonting som är jobbigt för stunden, men som är en positiv utveckling in the long run, alltså i det stora hela. Min mening har aldrig varit att vara elak, men om det är så att det öppnar upp ögonen för någon som är någorlunda offentlig, eller om det ger någon en tankeställare, kanske gör att de i alla fall ändrar sig lite någorlunda åt rätt riktning, eller alltså rätt, nu var ju rätt riktning, jo jag har ju min uppfattning av vad rätt riktning är, men min uppfattning av rätt riktning är ju att helt enkelt försöka i alla fall vara
lite ärlig med sina bilder, även om man väljer att bara visa till exempel en specifik sida, alltså ja, endast en träningskonto eller endast det eller det. Men om du nu bara väljer att visa en sida, så kan i alla fall den sidan vara någorlunda sann. Och jag kommer be om ursäkt ifall det är så att det är någon offentlig person som har tagit åt sig och faktiskt genuint blivit ledsen. Jag ber verkligen hemskt mycket om ursäkt. Det är inte min intention att såra någon eller göra någon ledsen. Jag vet själv hur det är att bli uthängd och hatad och få mycket skitkommentarer och hatkommentarer, och gud vet hur mycket skit jag har fått efter dessa videos om Bianca och alla andra influencers. Men jag har en åsikt, jag vill framföra den och jag gjorde det. Och det är jag stolt över att jag har gjort, helt enkelt. Och jag kommer troligen att fortsätta göra det. Så ja, jag hoppas att jag inspirerar er att också stå fast vid era åsikter och kunna argumentera för dem, helt enkelt. Nu vart den här videon inte så jättemycket kommentarsläsning. Det vart mer en allmän diskussion och snack om samtalsämnet. Jag vet att jag har brister i vissa saker jag säger och jag jobbar verkligen på att förbättra dem. Men jag tror att jag är på god väg i alla fall. Så, om ni har sett hela vägen till slutet, så vill jag bara säga ett stort tack för att just du kollar på den här videon. Det betyder verkligen jättemycket för mig. Ni får jättegärna likea, kommentera, dela videon, men framförallt subba på kanalen. Det finns även en ringklocka bredvid subknappen, och om ni trycker på den så är ni först med att se när det kommer ut en ny video. Och det skulle jag uppskatta väldigt mycket om ni gjorde. Tills nästa video, puss och kram.